Tjena allesammans, Noclip här, och det går ju en trend på YouTube om att man ska utmana varandra liksom. Det går den här trenden att man ska ge en utmaning till någon och den personen ska ge 7 fakta om sig själv. 2 ska vara falska och resten, alltså 5, ska vara sanna. Och jag har blivit utmanad utav The Ledros. Eller Ledros, eller vad han, hur han uttalar det. Så jag kommer säga 7 styckna fakta om mig själv. 2 kommer vara falska, 5 kommer vara sanna. Och ni får lista ut vilka utav de 7 som är falska. Så, jag börjar nu. Första: jag kan 4 olika språk. Andra faktan: min första World of Warcraft-video gjorde jag för över 5 år sedan. Eller över 7 år sedan. Tredje faktan: jag bröt nyckelbenet genom att bli påkörd av min polares pappa när han åkte bob. Alltså sån här som man åker på snö. Fjärde faktat: de senaste 4 åren har jag flyttat. Alltså flyttat ifrån hus, alltså ett hus till ett annat hus, eller en lägenhet till en annan lägenhet, över 6 gånger. Flyttat över 6 gånger på 4 år. Femte faktat: jag kan jonglera. Alltså så här med bollar, kasta upp dem i luften och grejer. Sjätte faktat: jag har en samling på över 1200 Pokémon-kort. Ja. Och sjunde faktat: jag har ej varit utanför Europa. Så där har ni dem. 7 styckna fakta. 2 utav dem ska vara fel. Skriv det ner i kommentaren vilken ni tror är fel. Så ses vi i nästa avsnitt. Peace!